shit, det känns helt... Det känns helt overkligt. Jag kommer parta nu med alla som har stöttat mig hela veckan, som har tagit hand om mig och sett till att allt är som det ska. Så att, det är det jag kommer göra nu. Woho! Tack så mycket alla som har röstat. Det betyder så otroligt mycket. Jag är sjukt glad och jag uppskattar verkligen er support. Ni är bäst. Tack så mycket.